Hej på er och välkomna tillbaka till min kanal. Idag startar jag vloggen under min jacka för att det blåser så ute. Så ni kommer inte höra mig annars. Men ja, välkomna tillbaka till kanalen. Idag ska vi åka till GKs tillsammans och det blir alltså en liten eftermiddagsvlogg här. Idag har jag varit på jobbet en sväng, fått lite gjort, löst lite korsord på lunchen och ja, men haft en ganska bra dag faktiskt. Och sen efter jobbet så gick jag raka spåret till Normal. För att jag skulle hämta ut en vinst. Kanske inte jättemånga som vet det här, men Normal har en app. Och i den har de nu en påsktävling. Och man kan vinna små lotter till dragningen av ett presentkort varje dag. Och det har jag gjort. Jag har tävlat nu varje dag, man kan göra det sådär. Och idag vann jag en tandkräm. Så jag har varit och hämtat min tandkräm, min vinst, nu. Och ska strax hoppa på tåget hem till Varberg för att möta upp Joakim och Viktor. Och sen ska vi åka till GKs. Jag hoppas att ni är taggade på den här vloggen. Om ni är det får ni gärna trycka tummen upp. Glöm inte att lämna en kommentar och prenumerera såklart. Det kommer också en haul efter den här videon. Men inte i samma video utan jag kommer filma den separat. Men det kommer en haul efter det här. Så skriv om ni är taggade på sidan. Nu drar vi mot GKs. Nu är vi inne på GKs och har kommit till första avdelningen. Jag börjar plocka på lite grejer. Jag håller också på att filma en TikTok och two reels. Så att jag vet inte, ja, jag ska göra mitt bästa för att filma så mycket som möjligt. För allt. Men än så länge har jag hittat strumpor till Anders och en mousse till mitt hår. För jag ska testa att använda mousse i mitt hår och se hur det blir med lockar och sånt. Jag vet inte, vi får se. Men vi ska in på sminkavdelningen alldeles strax. Vi ska se om man kan hämta lite typ folie och sånt som är så här standardgrejer. Så det är planen. Ganska lite folk idag, väldigt skönt. Och när vi har hittat, vi har kommit en bit så ska vi käka på sportbaren har vi bestämt. Vi har missat Njoppe här. Hej! Sweet ass. Här kommer vi till min favoritavdelning på hela bygget. Det är sminkavdelningen som bara blir bättre och bättre ju längre tiden går. Nu ska vi inte, okej, ignorera det. Det är helt tomt här. Men nu ska vi se om vi hittar någonting kul. Vi har en hel avdelning från Depend här och hiss och sånt. Och de här fransarna från Depend, deras Everyday Eye är superfina. Det finns jättemånga fina modeller och sen har de även sin ögonbrynsfärg och fransfärg och sådana grejer. Nu är jag på hudvården med ansiktet och hittade de här som jag inte har sett tidigare. Och det är sådana här gel eye patches och då har de för lite olika mål. Så det här är för mörka ringar. Den här är återfuktande. Och den här är för att lugna, vad heter det? Svullna ögon, trötta ögon. Det finns en hel sektion med Nivea. Och Nivea är väldigt, väldigt bra grejer. Men den här har jag inte sett förut. Cleansing mousse, den ser jättetrevlig ut. Jag gillar ju såna här mousse och sånt. Men jag får inte köpa mer sånt för att jag har alldeles för mycket sånt hemma. Oh, de har såna här. Olika grejer för att göra lockar utan värme. Ganska nice. Ska vi se här. Okej, den känns ganska hård. Men ändå. Värt att kolla in om man vill testa på. Massa olika scrunchies och tofsar och grejer. Jättemycket fina smycken. Jag är lite sugen på att köpa en fotlänk. De här med fjärilar var så här tycker jag. Eller de här med lite färger på. Här är Pernilla Wahlgrens avdelning. Jag tycker hon gör ganska fina grejer. Alltså det är väldigt söta klänningar och såna här grejer. Ska se om jag hittar något fint här. De här var ju fina. Det här är nog inte Pernilla dock, men söt. Den här tyckte jag var lite söt. Den som är wrapklänning och så är den
omlott så här. Och så är den marinblå och vitprickig. Och egentligen tycker jag den var söt, men min mamma har alltid bara blått på sig, så jag kommer inte ta den av ren princip själv. Här har vi lite fiskegrejer. Kanske skulle köpa ett nytt spö till Anders. Se, kanske hittar ett drag som jag kan fånga. Ja, det var Viktors idé. Jag snodde det rakt av. Kanske ska köpa en egen fiskelåda eller någonting. Jag vet inte. Förmodligen inte. En jätte. Nu är vi i källaren då, som sagt. Och grabbarna letar grejer till Britta. Men jag tänkte att jag kanske skulle köpa en pinne till Junior. För han har verkligen rivit sönder sin. Och den här ser lång ut. Hur lång den är vet jag inte. Men det har vi snackat om, jag och Anders, att den måste vara lång, för att annars kommer han riva sönder. Eller alltså, han kommer inte... Jag tror jag ska ta den här. En present till Junior. Det tycker jag han är värd. Ska hon få nytt kalashalsband? Nej, vi får lite kräftekoppar eller sånt band. Ah. Såna här har Britta hemma. Det är jättebra. Och den lila. Så ser man när hon är ute och så. Liten tjeja. Nu ska vi stanna till lite grann på sportbaren och käka lite. Jag är väldigt sugen på halloumiburgaren. Den tror jag. Eller kanske kornburgaren, beror på. Nej, jag tror halloumi. Halloumi tror jag. Jag tog en halloumiburgare. Jag har redan tagit ett bett. Och grabbarna tog varsin burgare också. Det var väldigt gott faktiskt. Nu har vi käkat och är ute på språng igen. Och jag såg nya mobilskal från Holdit på... Alltså den här. Om inte den skriker mitt namn, då vet jag inte vad. Men jag har 11 Pro Max. Och jag tror inte 11 Pro Max är där borta. De har väldigt söta sådana här stickers från Holdit. Jag vill ha den här gula, men den fanns inte till min... Där, jag måste leta vidare och se om den finns någon annanstans. De har liksom bara den här svarta. Och nu har jag gått ett varv här, jag hittar inga av de andra. Just nu har jag på det här bruna, fast inte i den här storleken då, för att det här är för litet. Men jag vill ha den här gula, den var så fin. Jag vet inte om jag bara är blind eller om den inte finns. Jag tror att den inte finns. Nu är vi på skoavdelningen. Ska kolla lite. Det här är tydligen skor som ändrar färg i solljus. På något vänster. Jag vet inte hur riktigt. Men på något vis funkar det. Grabbarna letar efter gummistövlar. Och jag kände faktiskt att det vill jag nog också ha om det finns. Jag vill ha gula då. Om det är någon som är förvånad över det. Så kan ni skriva en kommentar. Här är gummistövlarna, men det ser inte ut att vara några gula här. Det är inte en enda gul gummistövel. Rosa. Inga gula stövlar. Inga gula stövlar. Köpa ett par foppatofflor istället. Nej, det ska jag inte göra. Jag skojar bara. Nu har jag hittat den här hårtorken, och jag vill ha med sån här diffuser på. Och de enda som verkar ha det är de här från Remington, vad jag ser. Den har en liten, men den är en liten ju. Jag vill ha en regular size. Och sen så är det typ värmeborstar, locktänger och sånt. Så det är nog det jag har att välja på, tror jag. Och då tror jag att jag bara tar den ena av dem. Jag vet inte vilken som är bäst. Eller vilken som... Ja, jag vet inte. De känns inte sådär jätteolika. Jag tror att jag tar den här. För att det där lockar mig. Frizz free. Så en sån ska vi ha. Vi tar den. Jag behöver värmeljus. Och stora. Jag kan ta två sådana. Nu ångrar jag mig. Jag vill ha en påse. Det är ju lite så här med Gekos, att varje gång man tror att man är klar
så finns det ett hörn till att gå till. Och typ 4 miljoner grejer till att kolla på. Så man är aldrig klar hur man än tänker att nu är vi nära kassorna. Nej, det är du inte, gumman. Inte nära. Men nu börjar vi nog närma oss slutet, tror jag. Hoppas jag innerligt. För det här, vi måste hem nu, jag måste sova. Jag är trött. Men vi får se, vi kanske aldrig kommer ut härifrån. Om ni ser det här, då vet ni att jag är safe hemma, om inte. Tack för den här tiden. Nu ska vi se här, här måste det finnas marsipan. Mina favoriter. Älskar såna här. Nu lämnar vi GKs för denna gången och det ser ut så här i bilen. Vi får plats, men det är precis, men det gör inget. Det har varit en ganska lyckad tripp, vad säger ni grabbar? Absolut. Har ni hittat allt ni ville ha? Nästan. Vad var det ni saknade då? Ryggkuddar till balkongen. Ja, ryggstödskuddar liksom. Ja. Var det allt? Ja, gardinerna då också. Ja, gardin då och matta, men vi gav upp. Ja. Vi vill bara vidare. Ja, fattar. Men då är man ganska trött när man är där borta. Ja, hittar jag tycker att jag hittade typ allt mitt. Men jag var heller inte så förberedd. Jag har liksom inte kollat för det jättemycket hemma vad jag behövde. Så att jag wingar lite. Men det kan man göra när man bor så här nära. Vi har ju bara en halvtimme till GKs. Så... skulle man missa något så är det inte hela världen att åka hit en annan dag, liksom. Okej, nu är jag hemma hörni. Och klockan är 8:30. Det blev senare än vad någon av oss hade trott, tror jag. Men jag har min lilla påse här bredvid mig. Och det kommer som sagt en haul i nästa video. Så håll utkik efter den. En annan sak som vi måste diskutera är min hårklämma. Ser ni här nu? Alltså jag älskar den. Den här har suttit i sen klockan 6 i morse. Jag har inte behövt justera den, inte behövt ändra den. Och den sitter liksom där den ska. Det här håret är ju som det är, så det har ju liksom ramlat ut sådär. Men alltså, den är så bra. Och den är från ett företag som heter The Claw Label. Och jag kan länka nedanför. Svinbra, jag tror den var inte så dyr heller. Jag tror den kostade typ 140 spänn eller någonting. Fett värt. Alltså jag tog den långa varianten för att jag har ganska långt hår och mycket hår, så att jag behöver få undan allt. Men det finns också en lite kortare variant om man har lite kortare hår. Bara ett litet tips. Om ni, jag kan faktiskt ta ut den här nu. Om ni vill ha en klämma där det får plats mycket hår och som dessutom är väldigt väldigt snygg. Och så har den en liten sån clown. Jag är helt färdig. Nu är det duscha och gå och lägga sig som gäller. Men som sagt, det kommer en haul på vad jag köpte på GKs i nästa video. Och jag hoppas att ni har tyckt om den här videon. Om ni har det får ni gärna trycka tummen upp. Glöm inte att lämna en kommentar och prenumerera såklart. Tusen tack för att ni tittat idag. Vi ses igen i nästa video.